måste du dra det ett steg längre. Ja. Är ni med? Ja. Ett, två. Ja, men. Okej, ja. Barman, okej. Ja. Am I right, stadium guys? Nej! Prison, fan, nej! Nej! Folk har ingen aning, jag håller på att remixa överallt. Folk vet inte alls vart jag ska någonstans. Det ser väldigt bra ut. Vi får bunkra upp. Haha, blink blink. Vad tur att det är 4-6 vi spelar mot som inte fattar. Jag är vid julkalenderns lucka. Två är jag. Vi får. Jag gillar att du sa blink-blink också så det verkligen gick in. Vet du vilket nummer du har på luckan då? Blink-blink. Blink-blink. Nej, det vet jag inte. Jag vet. Blink-blink. Nej, alla får skjuta bort. Nu kommer helikopter också. Fitt. Det kommer stream snipers. Oj. Ja, de var jätteduktiga. Jätteduktiga de. Hur kunde de veta? Va? Blink blink. Ja. Akta dig sniper där. Hur i helvete kan han snipera mig? Ja, jag ser han. Jag gömmer mig i luckan så länge. Blink. Jag blink blinkar som fan är borta nu. Jag måste nu hela. Kör med delay på streamen så blir det och vi... We know. Nej, exakt. Nej, fuck! Kommer rädda mig. Rädd med någon, va? Ja, jag ska vara rädd med själv. Please. Ja, jag skiter inte! Ja! Ted, din jävla horunga, han har dödat mig flera gånger nu. Rädd med honom. Nej! Skit han inte! Jag fick två av dem. Ja, en Marthet du! Jävla slina. Fitt jävel. Jag tror ni var som avslöjade. jag tror bara att jag var lite hög när jag gick i gräset. Så går det! Wait for an opponent. Ja. Det går inte stream sniper inne på gulaget, så den vinner jag direkt. Matti... Nej, jag är ensam kvar! Jag ska bara vänta på en opponent. Ja, fast jag kan inte vara här hela tiden, för folk tittar ju på mig. Så. Kan det komma någon opponent? Om det inte kommer någon opponent, blir jag utskickad gratis då? Ja. Hoppas vi på det alternativet. Ja, gud vad gött vi är på flygplatsen nu. Jag chillar på flygplatsen lite, ja. Du är säker på att du inte ska bunkra lite då? Blink, blink, va? När jag var liten så hade jag räls. Det går från tåget idag. Ja, nu... Jag tog fel vapen, men jag skrattade så mycket. Fan också. Ja. Ja, jag känner på mig att de sniper. De tittar på mig. Jag känner på mig. De var vad gulliga när jag säger dem. Du är säker att det inte går mot prison nu då? Ja, det är... Bra! Alltså, för att det inte kom någon. Okej, bra. Bra ändå. Landa på... Du ser... Om du vet vad. På tåget, blink, blink. Vad fan är han ens? Oj. Jag är på tåg, Jimmy. Hjälp mig. Jag är död. Jag är inte på tåget längre. Jag ramlar av. Jag är ramlar av tåget. Det finns vapen här borta. Man är i Tjernobyl simhallen. Ja. Oh, jag är ute. Det är du. Du fick inget heller. Någon opponent. Kan tåget sluta tuta så alla hör vart jag... Ja, nu kommer en bil mot mig också. Ja, det gör det.
Men jag tycker inte komma ut. Okej, jag åker in i gasen. Oh, jag såg inte vart jag var på väg. Jag såg inte vart jag var på väg. Din dumma jävla fitthora. Och nu kör du med bilen, så kommer jag dra ut sladden i spelet. Nej. Gud vad dåligt. Jag såg inte vart tåget gick. Jag såg inte en stationen. Blink. Oh. Gud vad dåligt. Det hade kunnat gå så bra. Oh, nu skjuter de på dig också. Jesus Kristus. Sluta. Snälla, sluta fuska. Vart fan är du någonstans, folk? Nej. Du landar på någon där. Nästa. Det var massa folk där. Ja. Var kan jag på tågen nu? Det var massa folk där. De tittar på dig. Bakom muren. Lägg dig ner. Ja. Och tur att du har bazooka, Vorka. Blink. Ja, det är klart du går upp där. Med din pistol, vad ska du kasta i magasinet på dem eller? Nej. Johannes åker och hämtar den fläkten, den stora fläkten. Please. Johannes kommer nu, Jimmy. Johannes kommer nu. Du ser han väl eller? Ja, men jag tänkte om man ser dem. De är på berget. Jimmy, det är viktigt att du är snabb här nu. Ja. Ja, jag ser vart det här kommer sluta. Jag med. Nu så. Alltså blir jag skjuten så är det kört, det vill jag bara säga, för jag har inga plates, jag har ingenting. Försök att byta plats. Eller går den så var inne bredvid passageraren? Nej, jag bara byta håll. Nej, okay. Byt håll hela tiden då, så kan ingen skjuta dig. 8000, rapido. Låda att den är körd, va? Ja. Fan, men krokodilölen är fan inget bra, alltså. Gud, vad äckliga de är. Ja, de är billiga. Vad hotfullt är du sitter med hagelvärde uppe över Orke. Nej, inte så billiga ändå. Abro är mycket billigare och Abro är fan bra. Kvalitetsöl. Man får cancer, det är väl det som är problemet. Får man det? Blink, Johannes. Hur mår du? Blink. Okej. Okay. Håll dig undan bara så folk inte vet vart jag är. Så där, blink, nu är vi tillbaks. Oj. Jävlar vad folk skakar i sina... Nu är det fest hos Kalla. Ta den, gå mot den där monokeln, blink. Oh, la. La. Gaydar, bara säga något nu. Är det så? Ja. Det börjar vibrera. Men jag vill inte ha hagel i här, för det hade inte du kort, Johannes? Si. Men vet du vart det är dörren är, eller? Ja, men jag tror inte den passar till de här. Det var ett... Jo, titta, den passar här. Till... Jag hittade. Ja, övervåningen va? Jag hittade! Men vad fan var du skrivit? Blink. Vart ska jag? Gissa vart det är. Vi kan inte vara kvar på samma plats för länge, för folk blink vet vart vi... Ja, men vart var det här där jag kunde komma in med visitkortet? Övervåningen, eller här? Här kanske? Jag är inte så liten den här gött, alltså. Det är en av de här, är det? Har du red card, eller? Nej, jag har en jävla el-card. Ja, det vet jag inte.
kommer en jävla dåre på bil här. Vart? Här. Ah, damn. Ja, blink, blink, det var inte så mycket va? Jimmy som körde för långt. Ja, men det är inte så. Plates, vill du ha det, Jimmy? Ja. Gärna. Att jag ger inte alla så har jag också. Tänker jag. Hur många behöver du? Det räcker, jag har två över nu. Tre över. Svennis skrev i chatten där alla vill, där alla tänker. Kan inte du dö, Matt, så får du späcka Jimmy. Men vad fan. Har de poppat än? Japp. Hur har ni med ammo? Jag har massa pengar där. Ja, så där med ammo alltså. Jag har en armor mission box här. Jag har en armor box. Jag med. Ska vi shoppa lite eller? Ja, UVs i så fall. Vi kan ju hoppa. Jojo har ju massa cash. Oj! Tork! Utifrån eller inne? Nej, här inne. Här inne. Kör över dem. Downat den. Snyggt, vi pushar. Brink, brink. Snyggt. Åh ja. Det var väl ganska lätt, eller? Fan, ja, skär det så att speciellt, behöver du plates eller har du? Nej, du har. Ja, jag har. Var det en liten Lone Ranger jag hade att göra med det, alltså? Det var två. Ja, det var två var det. Jag läste aldrig vad de hette. Vilka var det? Stream Sniper 1 och Stream Sniper 2. Ah, okej. Okay. Ja, jag såg dem inte. Var de där, ja. Of course. Folk vet ju vad de ska hålla på med nu, va? Ja, det är bara... Vi måste ju dra härifrån, det förstår ni också, va? Nej! Vi äger ju det stället nu. Vet ju exakt vad vi är. Jag vet. Men som sagt, we own it. Ja, fan. Kom bit oss då, säger jag till dem. Ska vi se vad de säger då. Det är bara fram vem smorsa ska knulla först, så... Läggs bak igen. Min gaydar säger att de kommer komma härifrån nu. Ja, probably. Säkert enda ingången också, så smart är ju. Jag tror de kommer härifrån, ja. Tror jag. Eller härifrån. Ja, någonstans härifrån tror jag. Erik Wessen undrar vem som streamar. Det är Matti. Matti the boy. Nu däremot kommer vi behöva röra oss lite. Ja. Har vi några fönster som är närmast? Är det här åt det volka, tänker jag? Mm, ja. Ja, det är det. Här kan vi sitta och kika lite. Då drar vi sanda. Dra till lila, eller? Ja. Ja, exakt. Downa en. Oj, är det folk på ingång här, Anders, eller? Ja, här borta. De är där. Ja, vi drar till lila. Ajajaj, I need help. Sköten från fönstret eller från inne? Inne eller utifrån, Johannes? Utifrån en bit bort, uppe i tornet. Eller, ja, du kan reviva mig nu. Har du plates? Ja då. Grappar han i redan tagit språnget. Ja, vi är där. Så här är man. Jojo. Har du någon unfinished business där borta, eller? Jag vet inte. Jag får väl komma nu. Vi är vid flygplatsen och blick. Jag kommer. Jag
Skadar skriker nu alltså. Det är det från alla möjliga håll. Jag kan tänka mig det. Oj, oj, oj. Kom. Fort in. Vart ifrån? Härifrån oss här när vi dör. Stadium taket. Ja, ah, okej. Okay, fuck dem. Claymore hade varit trevligt alltså. Downan. Nykt. Njursma. Kommer de? Nej. Aj, vad fan, jag trodde det var ni. Kuken. Oj, aj, bakifrån, hora. Andra dörren bakom, jävla fitt jävel också. Head for the wind kommer det. Ta mig så fan. Det är en här inne. En utanför. Ah! Men gud, det är ju PC-mongos. Aj, jävlar också. Jag har fitt huvud. Ah, kött jag blir. Oj, ett skott sköt han i ansiktet på mig så dog jag tydligen. Okej, okay, guys. Har vi en mark? Ja, Borke skrev en mark. Jävel. Tänk på vad vi pratade om förut, Jimmy. Okej. Ja, jag är med. Det där vi sa, vet du. Det där hemliga grejen. Ja, jag har koll. Jag giftade fem. jag sa att det var incest. Ja, incest sa du. Tack, Svats. Ja, det var gulligt av dig. Hade du verkligen inte behövt, Svats? Nej, det vet jag. Det här när vissa kommer och snor saker för andra, det gillar jag inte. Jag var faktiskt där först, tycker jag, men det... Oj, jag hittar ett sånt där plast, en plastbit. Är det host där? Ja, blink. Vågar du verkligen den där banjo? Ja, jag vågar allt. Ja, lastbil och helikopter. Det är dags att trilliska vidare, grabbar, tror jag. Ja, nu kommer det. Så lastbilen kommer hitåt. Ja, de stannar där. På bystation. Ja. Kan man gå upp någon annanstans än där vi gick in, eller? Det där var gott. Fan, är de? Nej, jag har den. Och så helikopter okay. Också. Jag kastar röken lite passande bort där bara. Mr. Svats. Okej, så. Okej. Jag hoppar ner för trappen. Jag har crackat den, men jag har inga skott på. Hur fan kan inte den jäveln dö? Men vad fan. Men vi är som två jävla mongolider här nere. Vad är det som händer? Är det abortklinik här vi har hamnat i, eller? Fan. Gud, vilka... De dödade mig inte, jag ramlade ner för stegen. Jag ramlade ner för stegen. Ja, det kan du. Är det lönt att rädda dig? Ja, om du hinner. Nej, du hinner inte. Jag har ju några stora jävla 46er som kommer ner för trappen nu. Det var ingen i streamen som såg det där, hoppas jag. De freeze-framat det där. Ja, gud ja.